Hej! Det är jag som är Micke Stortroll. Jag är pappa till Nicke Lilltroll. Han som var så populär i radio 1950 och 1960. Nu är han mera Nicke Stortroll. Men han finns på Sveriges Radios arkiv och han finns på YouTube också, ja. Om man vill titta på min pojkes saker som han gjorde. Han gjorde en massa sådana här sagor och berätta för barnen vad han gjorde ute i skogen och sådana där saker. Jag har kommit in nu från skogen för att och berätta för er lite grann om hur Sverige ser ut. Det var en gång en gammal tant. Hon hette Selma Lagerlöf. Hon fick hon blev ombedd. Hon fick faktiskt också då uppdraget att skriva en bok, en geografibok om Sverige. Men inte tyckte hon om att skriva om åkrar och ängar och sjöar och landskap och gränser och såna där saker. Utan hon hittade på en saga om Sverige. Och det är en saga som blev ganska lång faktiskt. Den är flera hundra sidor, 500 sidor eller någonting sånt. Men jag ska börja ikväll och läsa för er ur den här sagan. Den är alltså från 1906, gjorde den här tanten den här sagan. Och den heter Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige av Selma Lagerlöf. Den ser ut så här om man vill titta på den. Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige. Jag ska läsa första kapitlet för er. Ska vi se här, var är jag hittar första kapitlet? Här var då första sidan i alla fall. Men Nils Holgersson på. Som ut och går. Titta på Nils Holgersson. Ja. Det var en liten paug. Paug. Ja, han var från Skåne. Den här paugen. Och på svenska, då heter det ju pojke. Och det är rubriken på första kapitlet. Och det var vår. Det var söndag den 20 mars. Och kapitlet heter Tomten. Det var en gång en pojke. Han var så där en 14 år gammal. Lång och ranglig och linhårig. Inte stort dugde han till. Han hade mest av allt lust att sova och äta och därnäst tyckte han om att ställa till odygt. Nu var det en söndagsmorgon och pojkens föräldrar höll på att göra sig i ordning för att gå i kyrkan. Ja, pojken själv, han satt i skjortärmarna på bordskanten och tänkte på hur lyckligt det var att både far och mor gick sin väg så att han skulle få rå sig själv under ett par timmar. Nu kan jag då ta ner fars bussa och skjuta av ett skott utan att någon behöver lägga sig i det, sa han för sig själv. Men det var nästan som om far skulle ha gissat sig till pojkens tankar. För just som han stod på tröskeln och var färdig att gå, stannade han och vände sig mot honom. Eftersom du inte vill gå i kyrkan med mor och mig, sa han, så tycker jag att du åtminstone kan läsa predikan hemma.
Vill du lova att göra det? Ja, sa pojken, det kan jag väl göra. Och han tänkte förstås att inte skulle han läsa mer än att han hade lust till det. Pojken tyckte att han aldrig sett mor så fortfärdig. I ett nu var hon borta vid vägghyllan, tog ner Luthers postilla och la den på bordet framme vid fönstret med dagens predikan uppslagen. Hon slog också upp evangelieboken och la den bredvid postillan. Sist drog hon sig fram till bordet och tog den stora länstolen som hon hade köpt på auktion i Vemmenhögs prästgård förra året. Och där ingen annan än far fick sitta normalt. Pojken satt och tänkte. Ja, mor gör sig allt för mycket besvär med den här uppdukningen, för han ämnade inte läsa mer än en och annan sida. Men nu var det för andra gången alldeles så som om far skulle kunna se tvärs igenom honom. Han gick fram till pojken och sa med sträng röst. Kom ihåg att du läser ordentligt. När vi kommer tillbaka så ska jag förhöra dig på varenda sida. Och har du hoppat över någonting så går det inte väl för dig. Predikan är 14,5 sida, sa mor, liksom för att råga måttet. Du får nog sätta dig att läsa genast om du ska hinna igenom det. Därmed gick de äntligen. Och då pojken stod i dörren och såg efter dem tyckte han att han hade blivit fångad i en fälla. Nu går de nog och lyckönskar sig till att ha hittat på det så bra att jag måste sitta och hänga över predikan hela tiden som de är borta, tänkte han. Men far och mor gick visst inte och lyckönskade sig till något, utan istället så var de ganska bedrövade. Ledsna alltså. De var en fattig tusmans folk och deras ställe var inte större än en trädgårdstäppa. Då de först flyttade dit kunde där inte födas mer än en gris och ett par höns. Men de var ovanligt strävsamma och duktiga människor. Och nu hade de både kor och gäss. Det hade gått ofantligt framåt för dem. Och de skulle ha vandrat nöjda och glada till kyrkan den vackra morgonen. Om de inte hade haft sonen att tänka på. Far klagade över att han var trög och lat. Ingenting hade han velat lära sig i skolan och han var så oduglig att man nätt och jämt kunde sätta honom till att valla gäss. Och mor nekade inte till att det här var sant, men hon var mest bedrövad över att han var vild och elak, hård mot djur och illvillig mot människor. Måtte Gud bryta hans ondska och ge honom ett annat sinnelag, sa mor. Annars blir han till en olycka både för sig själv och oss. Pojken stod en lång stund och funderade om han skulle läsa predikan eller inte. Men så kom han överens med sig själv att den här gången var det bäst att vara lydig. Han satte sig i prästgårdslänstolen och började läsa. Men då han hade hållit på en stund med att rabbla upp orden halvhögt så var det som om det där mumlandet skulle ha sövt honom. Och han märkte att han nickade till. Ute var det allra vackraste vårväder. Året var inte längre kommet än till den 20 mars. Men pojken bodde i västra Vemmenhög socken långt nere i södra Skåne. Och där var våren redan i full gång. Det var inte grönt än. Men det var friskt och knoppande. Det fanns vatten i alla diken. Och hästhovsörten, tussilagon, stod i blom på dikeskanten. Allt det krattat som växte på stengärdsgården hade blivit brunt och blankt. Bokskogen låg långt borta och liksom svällde och blev tätare för varje ögonblick. Himlen var hög och rent blå. Stugdörren stod på glänt så att det hördes in i rummet hur lärkorna drillade, hönsen och gässen de gick på gårna. Gården och korna som kände vårluften ända in i båsen gav ibland till ett romande. Pojken han läste
och han nickade och han stred mot sömnen. Nej, jag vill inte somna, tänkte han, för då hinner jag inte igenom det här på hela förmiddagen. Men hur det var så somnade han. Oj, oj. Han visste inte om han hade sovit lite eller länge. Men han vaknade när han hörde ett lätt buller bakom sig. På själva fönsterbrädet, rätt framför pojken, stod en liten spegel. Och i den syntes nästan hela rummet. I detsamma som nu pojken lyfte huvudet, råkade han titta i spegeln. Och då såg han att locket till mors kista hade blivit uppslaget. Det var så att mor ägde en stor, tung, järnbeslagen ekkista som ingen annan än hon själv fick öppna. Där förvarade mor allt det som hon hade ärvt efter sin mor och som hon var särskilt rädd om. Där låg ett par gammaldags bondkvinnekläder av rött kläde med kort liv och veckad kjol och pärlbesatt bröstsmäck. Där fanns stärkta vita huvudklutar och tunga silversöljor och kedjor. Folk ville inte gå med sånt nu för tiden och mor hade flera gånger tänkt på att göra sig av med de gamla sakerna. Men så hade hon inte haft hjärta till det. Nu såg pojken i spegeln alldeles tydligt att locket till kistan stod öppen. Han kunde inte förstå hur det här har gått till. För mor hade stängt kistan innan hon gick. Det skulle inte ha hänt mor att hon hade lämnat den kistan öppen när han var ensam hemma. Han blev riktigt hemsk till mots. Han var rädd för att en tjuv kanske hade smugit sig in i stugan. Han vågade inte röra sig utan satt stilla och tittade in i spegeln. Men medan han satt så och väntade att tjuven skulle visa sig, började han undra vad det var för en svart skugga som föll över kistkanten. Han såg och såg och ville inte tro sina ögon. Men det där, som till en början var skugglikt, blev allt tydligare och snart märkte han att det var något verkligt. Det var inte bättre det än att en tomte satt och red gränsle över kistkanten. Pojken hade nog hört talas om tomtar, men han hade aldrig tänkt sig att de kunde vara så små. Han var inte mer än en tvärhand hög, han som satt på kistkanten. Han hade ett gammalt, rynkigt, skägglöst ansikte och var klädd i svart långrock, knäbyxor och bredskygg svart hatt. Han var mycket prydlig och fin med vita spetsar kring halsen och handlederna, spännerna i skorna och strumpeband knutna i rosetter. Han hade tagit sig upp ur kistan, en broderad smäck, och satt och såg på det där gammaldags arbetet med en sån andakt att han inte märkt att pojken hade vaknat. Pojken blev bra förvånad att få se tomten, men så särdeles rädd blev han däremot inte. Det var omöjligt att bli rädd för en som var så liten. Och eftersom tomten satt där, så upptagen av sitt att han varken såg eller hörde, tänkte pojken att det skulle vara så lustigt att spela honom ett spratt. Knuffa ner han i kistan och så igen locket över honom, eller något i den vägen. Men pojken var ändå inte så modig att han vågade röra vid tomten med händerna, utan han såg sig om i stugan efter något som han kunde stöta till honom med. Han lät blickarna vandra från liggsoffan till slagbordet och från slagbordet till spisen. Han såg på grytorna och kaffepannan som stod på en hylla bredvid spisen, på vattenspannen vid dörren och på slevar och knivar och gafflar och fat och tallrikar som syntes genom den halvöppna skåpdörren. Han såg upp till fars bössa som hängde på väggen bredvid de danska kungarnas porträtt. Och han såg på pelargonerna och fuchsiorna som blommade i fönstret. Allra sist föll hans blickar på en gammal flughov som hängde på fönsterkarmen. Knappast
hade han fått syn på flughoven, förrän han ryckte den till sig och sprang upp och svängde den ut med kistkanten. Och han blev själv förvånad över en sån tur som han hade. Han förstod nästan inte hur han hade burit sig åt, men han hade verkligen fångat tomten. Den stackaren låg på botten av den långa hoven med huvudet neråt och kunde inte komma upp ur den. I första ögonblicket visste pojken alls inte vad han skulle ta sig till med sin fångst. Han var bara noga med att svänga hoven fram och tillbaks för att inte tomten skulle få rådrum att klättra upp. Tomten började tala och bad så innerligt att bli frigiven. Han hade gjort dem gott under många år, sa han, och var värd bättre medfart. Och nu pojken släppte lös honom, så skulle han ge honom en gammal speciedaler. Det är en slant det. En silversked och dessutom en guldpenning som var lika stor som boeten på hans fars silverur. Och boeten, det är botten det. Pojken tyckte inte att detta var mycket bjudet, men det hade gått honom så att sedan han fått tomten i sin våld hade han blivit rädd för honom. Han märkte att han hade gett sig i lag med något som var främmande och hemskt och inte hörde till hans värld, och han var bara glad för att bli av med otyget. Han gick därför genast in på köpet och höll hoven stilla för att tomten skulle krypa ur den. Men när tomten nästan var ute i hoven kom pojken att tänka på att han borde ha betingat sig stora ägodelar och allt möjligt gott. Åtminstone borde han då ha ställt upp det villkoret att tomten skulle ha trollat predikan in i huvudet på honom. Så dum jag var som gav honom fri, tänkte han, och började skaka hoven för att tomten skulle ramla ner igen. Men i samma stund som pojken gjorde det fick han en så förfärlig örfil att han trodde huvudet skulle springa i bitar. Han for först mot ena väggen, sen mot den andra. Till sist sjönk han ner på golvet och där blev han liggande sanslös. Då han vaknade upp igen var han ensam i stugan. Han såg inte till ett spår av tomten. Kistlocket var stängt och flughoven hängde på sin vanliga plats i fönstret. Om han inte hade känt hur högra kinden brände efter örfilen skulle han ha varit frestad att tro att det hade varit en dröm alltsammans. Hur som helst så lär väl far och mor påstå att det inte har varit annat, tänkte han. De kommer nog inte att göra något avdrag i predikan för tomtens skull. Det är bäst att jag sätter mig att läsa igen. Men när han nu gick fram till bordet så la han märke till något underligt. Det kunde ju inte vara så att stugan hade vuxit. Men varav kom sig då att han måste gå så många fler steg än han brukade för att komma fram till bordet? Och vad gick det åt stolen? Den såg inte ut att vara större nu än nyss förut, men han måste först stiga upp på slån mellan stolsbenen och sen klättra upp för att nå sitsen. Och på samma sätt var det med bordet. Han kunde inte se över bordsskivan utan att kliva upp på armstödet. Men vad i all världen är detta, sa pojken. Jag menar, tomten har förgjort både länstolen och bordet och hela stugan. Postillan låg på bordet och synbarligen var den sig lik. Men det måste ha varit något galet med den också, för han kunde inte komma åt att läsa ett ord i den utan att rent avställa sig i själva boken. Han läste ett par rader, men så råkade han se upp. Därvid föll hans blickar i spegeln. Och då ropade han helt högt. Se, där är ju en till! En till! För i spegeln såg han tydligt en liten, liten parvel som var klädd i toppluva och skinnbyxor. Den där är ju alldeles klädd som jag, sa pojken, och slog ihop händerna av förvåning. Men då såg han att parven i spegeln gjorde detsamma. Då började han att dra sig i håret och nypa sig i armarna och svänga sig runt. Och ögonblickligen gjorde han efter det han som syntes i spegeln. Pojken sprang omkring spegeln ett par gånger
för att se efter om det stod någon liten kar gömd bakom den. Men han fann ingen där. Och då började han skälva av skräck. Ty nu förstod han att tomten hade förtrollat honom. Och att den där parven som han såg bilden av i spegeln, det var han själv.